Välkomna till geovloggen. Idag ska vi gå lite i Stora Hjälmosses naturreservat. Det är Tjädern och Ringvalsens skog. Drygt 100 hektar stort och består av barrskog, hällmarkstallskog, sumpskog och mossar. Vi ska ta och gå vägen bort där och sen runt och ta en slinga. Det kommer finnas traditionella och multis. Så vi går! Ser du något? Här är stor. Här är en stor gran. Vi hittar vår första cache i Stora Hjälmossens naturreservat. Nu ska vi däråt. Det är väldigt mycket träd som är nerhugget här. Vi hoppas att cacherna hänger kvar. Men det ser ut som att någon sköter om det här naturreservatet. De har ju gått och sågat itu träden som har ramlat. Vi är framme snart. Jag hittar något. Jag hittar den. Jag är inte trött. Varför då? Ja. Alltså det är ganska skönt att gå sådana här leder om man inte har någon ryggsäck eller något, men då kan man gå ganska fritt. Men det är ju en välskött led. Sådär. Skönt här med blåbärsriset. Jag ligger kvar här. Hej då! Vänta på mig. Och vi är framme vid nästa cache på denna vandringsled. Ledtråd på den här är liten tall. Så jag går här och spanar efter en liten tall. Liten tall var ledtråden. Jag ser något. Du hittar den. Ja, så jag har dig. Det låg en cache på en avstickare från stigen. Så vi gick av för att ta den. Den ligger mitt emellan två kärr, ser jag nu. Så går man där emellan. En traditionell. Jag tror att det här är en ingång till reservatet från andra hållet. Så man kan ju säga att det här är starten. Jag ser den. Hittad! Lugnt och skönt naturreservat. Jag vet faktiskt inte hur många det är som tar sig hit och går. Men har man ingenting att göra en dag så rekommenderar jag att åka hit. Det ligger mellan Norrköping och Linköping. Det tar en timme från Norrköping att åka hit. Så jag skulle visa på att det är ungefär samma tid från Linköping. Bra parkeringsmöjligheter och det finns någonting för alla. Mugglare som geocachare. Vi traskar vidare mot nästa cache helt enkelt.
50 meter kvar till nästa krasch. Nu börjar det bli varm och svettig nu. Det har varit väldigt mycket snö och regn det senaste halvåret. Så det är väldigt blött på sina ställen i de svenska skogarna nu för tiden. Men bara värmen kommer lite mer så kommer det där att torka upp. Man kan traska runt i skogen utan att bli blöt om fötterna och gå omvägar. Och jag är långsam som vanligt. Jag har inte rätt att ta sig in till den här sista burken för idag. Här inne det ser ut som ett slagfält av tallar som har gått av och rasat rakt ner, kors och tvärs över kraschen. Men vi hittade en, eller vi, hon hittade den. Jag flåsar efter. Vi ser om det tar oss ut härifrån. Jo, håller man sig på stigen så är det ju lätt terräng. Är magi och kraschar går det här området så är det lite jobbigare. Kommer solen också, underbart. Ja, vi går tillbaka till bilen och åker hem. Tack för att ni tittat. Hej då! Glöm inte prenumerera.